Hej och välkommen tillbaka till Dina Yxgamers. Idag så är det bara en liten snabb liten let's play. Både det är helt ensam, jag har ingen med mig. Och jag kan se att saker och ting börjar att fungera här på någorlunda. Bort med dig, Spindel. Där fick du. Så de har byggt den tiden när jag har varit borta i ungefär 4 dagar. Ungefär. Och det börjar se jättefint ut. Staden börjar bli bra. Och det är natt ser det ut som. Så jag skulle kunna rusa tillbaka till huset mitt, eller caven, utan att den där zombien dödar mig. Ha! Perfekt. Skulle ha dött där, men tyvärr inte. Så! Vi fortsätter helt normalt. Vem ser det här? Vimses. Så vi har kommit tillbaka helt normalt och jag vet inte alls hur det här kommer att se ut, så jag ber om ursäkt om allting ser jättedåligt ut. Ah, min fina vetefarm har vuxit. Det är som en bra idé att få en vetefarm så att man kan sen växa ut och få det där mat. Jag borde sätta en gate där, men det var det som jag skulle göra. Nu när jag inte blir störd. Så just det, vi har allt träd hit. Nej, det har vi inte alls. Jag kommer inte mer ihåg hur allting fungerar i det här spelet, så ja. Så, jag tror att det var massor med stickor, men jag vet inte. Så det var stick och sen träd. Så lagade jag sprus, fensgate, tänkte väl det. Titta, jag kan. Och så sätter vi den där och den är färdig. Jag borde kanske laga lite mer saker där, men vi behöver inte i alla fall den här gången. Vi använder idag det där Chroma Hills. Bort med dig. Ge till mig mat, tack. Vi använder Chroma Hills 128 gånger texturepack med BD Craft fonten. Så Pure BD Craft och Chroma Hills. Så de två använder vi i den här gången. Jag vet att det kommer att se dåligare ut. Men ja. Men jag ville ha bara något texturepack för jag vill inte ha mer av den här en och samma så kallade det där. Vad heter det nu? BD-craft, vanliga BD-craft. För att det finns så många YouTubers som använder det. Och förresten så använder ganska många YouTubers vanilla. Men jag ville vara lite en exception och vara inte vanilla. Så förra gången hände det något roligt, men jag kommer inte ihåg vad det var. Så vi ska bara fortsätta mina. Så vi får se nu hur det händer. Oh, diamanter! Super! Wow, fint! Ni kan inte tydligen se någonting hit, men... Jag har fått 6 diamanter bara för att gräva i ett ställe. Det var inte alls planerat eller någonting. Inte var det heller. Sluta nu. Usch. Ska ni vara sådana? Det var inte alls planerat. Du visste att de var där för att du har varit och tittat med X-ray. Jag har ingen X-ray som vi kanske så. Så jag skulle vilja ha dynamic lighting på för att det är bäst så. Lapis, tack. Så det där, ja. Jag gräver nu hitåt bara för att vill. Här är järn. Det kan se ut att det finns lava där. Och det finns det ju också. Ber om ursäkt. Försöka få ett städ. Så det får jag på att gräva här. Vill ni linje runt omkring. Men ja. Så det där, vi är tillbaka. Så, vad ska vi hitta på den här episoden när jag är ensam inne på servern? På X-Gamers. Det där, ja. Jag äger inte servern. Jag fick några kommentarer förra gången att äger du servern? Får vi komma in? Nej, jag måste tala med ownern om det. Och han är nog ganska snäll att han släpper in alla, men då måste vi skicka ansökningen. Så ja. Så
Så vi ska reda kolla hur det blir sen med det här att vem kommer in och så vidare bortåt. Så ni får också det där skriva till mig att hej, jag vill komma in. För att det är helt bra. Att jag kan nog vara också en av dem som kollar genom allt det här. Det ser ut att regna, okej? Okay? Nej, det gör ingenting. Jag har hicka. Du kan höra en zombie. Som morrar iväg sig. Var med dig? Nej! Du får inte. Bra, gå efter den där så. Vem vinner? Hjälp här lite. Aha, bam! Bort med er! Ja. Yxan är nu så där ganska bra. Men vi får se nu. Vad det sen händer, men... Jag borde ha mat. Jag kan skapa till mig bröd att äta på. Bröd är bra för att det tycker jag alltid om att... Men zombien inne hit. Vi kan laga en sorry cherry av det här. Ja, ja, murmur. Så det där är vår lilla storage area. Tre sprusdörrar, det behöver jag inte, men ja. Så inne hit så kan vi laga... Dubbelbra. Det skulle vara lättare om jag skulle kunna laga dem så att de är närmare varandra. Eller en zombie där uppe? Nä. Järn. Vi kastar nu allting hit bara för tillfälle och sen sitter vi vad vi hittar på sen efteråt. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. Så. Järn, guld. Nej, jag behöver ingen sån. Alltså, det finns någon jäkel hit. Vart är du? Kom fram. Låt att han ska vara hit. Ja. Aj, din jäkel. Jag sätter nu torches överallt hit så att det inte morrar hit så jättemycket. Så. Det där borde hjälpa till lite en stund.
ser det bättre ut. Bra, super. Så, torch, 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 torch och torch. Så, bra. Så där ja. Och sen ska vi kunna koka upp två rå sån här med den där. Vi ska kunna hugga ner den här julgranen här. Kom igen! Julgran. Det där är en vinkning, det där är inte en Hitler-salutering. Så, ja. 7, 9, 3, 8, 2. Okej. 4, dit, järn, kol, tack. Det är själv. Jag kan höra någonting. Hitåt. Hallå? Är det man? Creeper! Du ser ut som att Oskar. Jävel. Bort med dig. Har vi en spade? Ja, det har vi. Ouch! Din jävel! Vet du med allt det där, tack. Men ja, jag tror att jag börjar rasa ut den här episoden. Jag vet att det inte blev en lång episod för att jag har annat att göra idag, så är det där. Hoppas du tyckte om den. Kom ihåg att ge en like och skriv något roligt i kommentaren, och vi syns till nästa episod. Hej då!